Ja, här börjar köerna. Jag ska passa på att öva lite krypkörning. Inga fötter ner än! Woho! Vad fan rullar det på för? Det här är jag inte van vid. Jo, men visst. Nu sitter vi här igen på en jävla motorväg. Jag har just stigit av jobbet. Och aha, nu blir det 70 här. Då kör vi 70. Jo, jag har just klivit av jobbet. Och nu blir det den första lite längre turen som jag tar hittills. Ner till andra sidan Fjollträsk, där min fästmö bor. Så det blir intressant. Det är alltid lika spännande att se om man överlever på Essingeleden. Det finns då fan inga garantier. Det är en sak som är jävla säker. Det var ett snyggt filbyte. Ni är bilar! Ni kommer fastna i köerna ändå! Era jävla fjärträkor! Gud vad tråkigt det är att köra på motorväg! Au! Stenskott på armen. Något så skönt. Det är inget kul att köra om heller. För ibland har de så jävla poliskontroller och skit här. Och då fan skulle de få för sig att stanna en liten sockerbit som jag. Idag är det inte kallt. Det här var jävligt svalkande. Jag har stått inne i verkstaden hela jävla dagen och smält. Det är ganska trevligt att få lite vind på sig. Ja, här händer inte mycket. Vill ni se mer av motorvägen? Ska jag plåga er? Ska jag vara tyst i 10 minuter? Åh, fy fan vad bra att jag tog hojen. Kolla, vägarbete, Tomteboda. Ett körfält avstängt. Mitt i Fjollträsks jävla eftermiddagstrafik. Det kan ju bara innebära köer. Det är inte regn där framme nu, va? Nej. Nu kör jag exemplariskt fram tills att köerna börjar. Då börjar jag slingra mig. För jag har då fan inte tänkt stå still. Då kommer jag smälta ännu mer. Jag har smält hela jävla dagen. Ja, här börjar köerna. Jag ska passa på att öva lite krypkörning. Inga fötter ner än! Woho! Vad fan rullar det på för? Det här är jag inte van vid. Jag har inte tänkt slingra mig så länge det rullar. Fan är det som händer? Nu är det dumt att jag ligger bakom den här bilen, för nu ser jag ingenting framåt. Fucking motorväg. Inga fötter ner än. Så fort jag behöver sätta ner fötterna, då börjar jag zigzacka. Nej. Så jävla grusigt och spårigt överallt. Rör på fläske! Hej då köer! La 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 la! Här kör jag på Essingeleden! Gud vad kul man kan ha! Mitt i smeten på Essingesmeten. Nu ska vi se vad det kostar att passera här. Enkelväg. 40 jävla kronor. Fan sjukt. Det är fan sjuka summorpeng. Titta, ett flygplan! Så häftigt! Wow, en metallfågel. Men vad fan är det som händer här nu då? Här ska det inte vara Här ska du ju rulla på! Varför står vi still här för? Kör! Fåh, helvete! Nu kändes det inte för varmt ute faktiskt. Då kanske jag inte ska gnälla så mycket på att trafiken rullar på som en malaria-smittad snigel. Åh jävlar, nu fläktar det skönt. Fan, bromsar ni här för då? Kan man inte bara få köra någon jävla gång? Helvete! Så, god morgon! Hur fan? Trött! Nu är vi i Hägersten. Det här är dagen efter. Kör då för fan! Nu ska jag till jobbet. Och det innebär ju motorväg. Och det är den här stora jäveln som går ovanför oss just nu. Bli grön, kom igen. Jag vill få Essingeleden överstökad. Ja, kom igen. Fan. Bli grönt. Bli grönt.
Så, jippi, nu är vi på Essingeleden. Hur fan vad roligt man kan ha. Så, bara 20 minuters motorvägskörning kvar. Men jag slipper trängselavgiften i alla fall. Woohoo! Klockan är 6:30 på morgon. Solen skiner i fjolträsk. Mike sitter på sin bike och på väg in i tunneln. Mike har lite bråttom till jobbet för han behöver kaffe. Fan vilket oljud! Han måste alla till jobbet just idag, på en onsdag. Är det ingen som tar tillvara på det här med lillördag? Han! Och så har vi sidvindar också! Här blås från höger! Helvete vad jag gnäller! Åh gud, det här var jätteroligt. Helvete, man ser så häftiga saker längs E4. Ingenstans i Sverige där E4 går är det intressant eller spännande eller fint att köra. Det skulle möjligtvis vara typ vid Höga Kusten. Bitvis. Men inga direkta hojkurvor. Man kommer i typ 200. Då går kurvorna ganska snabbt. Då kan man luta sig lite. Men sånt gör inte jag. Jag är för tuff för sånt. Lalalala. Fan, nu blev det kallt om armarna. Men jag kan inte dra upp ärmarna. För att då börjar mina armar frysa om jag drar ner ärmarna. Make the difference. Or else you are a shack pounder. Mina armar blir varma om jag drar upp ärmarna. Men ärmarna åker ner längs mina armar om jag drar upp dem. På grund av vinden som kommer in i ärmarna så att de åker ner för ärmarna. Fan vill du då? Gråa skit Mitsubishi. Jävla japsad jävel. Ska jag säga på min riskokare. Ah, jag behöver kaffe! 70! It is 70 kilometers per timolinen on this wagsträcka. Welcome to wagsträcka, where we have wag and sträcka. Så, nu är vi i Häggvik! Welcome to Häggvik, where we have hägg and week. Undrar vilken Norges mest sålda bil är. Kan det vara en Ford? Bara för att det nästan låter som Fjord. Får jag kolla upp det där och så får jag återkoppla till er. Så att ni får svaret på min fråga. Makes total sense. Lalalala. Ja, nu är jag snart framme i alla fall. Då kan jag sluta gnälla. Ska jag ta den här vägen kanske? Ja, det gör jag. Slipper jag ha sån jävla motvind mot mig nu. Nu blev det ju någon grad kallare här. Så börjar det kännas lite. Och här vill man ju inte! Då blir ju den här lilla sockerbiten en isbit istället. En sockerisbit. A.k.a. glass. Lalalala. Nej, jag var ju rätt fil. Fan. Tre jävla filer för att komma in i en rondel. Det var, vad fan ska du då, jävla Volvo? Vad fan står TSI för? Det har jag glömt bort. Golf TSI. T-sked intercooler. Welcome to Roti Bro, where we have roti and bro. Ska vi ta den tråkiga vägen? Eller ska vi ta landsvägen? Vi tar landsvägen, för nu är jag less på tråkiga vägar. Har vi lite utsikt här nu då? Väsbyhöjden. Oh, kolla! Så jävla många träd! Mer än sist jag var upp här. Här är Väsbyhögen. Ser ni den där? Mount Väsby. Här, kom. Da da da! Ett Groose Mountain. Welcome to Groose Mountain. Where we have Groose and Mountain. Det här må vara den roligare vägen. Men det var fan inte den varmare vägen. 13 plus i solen och fan 97 minus i skuggan. Kurvor! Då ställer vi den. Kom. Där. Oj. Oj, oj. Nej, det blev för mycket. Nu är jag snart på jobbet. Jo jävlar, ska vi se vad som, om det händer något roligt idag. Jag vet en rolig sak som kommer hända, det är att jag kommer gå direkt jävla raka vägen till kaffemaskin. Här jobbar jag! Fan jävla potthål i backen. Approximately 10 hours later. Sådär! Hej då jobbet! Nu åker jag från jobbet. Jag ska till läkaren. Flytta på er! Patienten måste fram. Fan, nu var det halvkastväder jämfört med i morse. Just när jag ska åka så börjar vädret bråka. Det är ju inget schysst ju. Åh, min rygg. Fan, jag har legat under en maskin halva dagen idag och bråkat med hydraulslangar. Jo, på tal om jordnötter.